Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Och Erkomi Kontorsmöbelhuset inreder ditt kontor. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna igen till Glimt Sport. Vi sitter i sporthallen här i Sundsta och har fått besök här utav Ida Holm. Välkommen. Tack. Du kan väl berätta lite om dig själv. Ja, jag är från Forshaga. Jag är 19 och flyttade till Göteborg som 16-åring och spelade handboll i handbollsgymnasiet Katrinelund. Ja, du var i Forshaga där då och sen tog du en liten sväng till Halton där när du var yngre. Ja. Berätta om det. Ja, det var Tina Flogmas handbollsskola och så träffade jag några kompisar som spelade i Halton och så kändes det bra och så flyttade jag dit. Och sen så blev Göteborg? Ja. Kan du berätta om den tiden då? Det var bra. Väldigt givande. Väldigt, väldigt givande. Det var jättemycket bra ledare och kompisar och handbollen var jättebra. Du gick på ett gymnasium där som är väldigt känd för med handboll. Mm. Riksidrottsgymnasiet på Katrinelund. Det är väldigt kul. Och sen nära Sävehof då? Du såg dem när de spelade mycket? Ja, ja, jag spelar ju i Sävehof. Mm. Och så bodde jag precis vid hallen så jag kollade på dem väldigt mycket. Du fick mycket handboll där? Ja, väldigt mycket. Sen men ändå Forshaga och Karlstad här och Värmland ändå hemma. Det började du fundera på att flytta hem? Ja, alltså det har väl alltid funnits i baktanken att det skulle vara kul att spela hemma. Alltså det är bra publik, det är bra folk liksom. Vänner och släkt och ja, allting sånt. Och komma hem liksom och landa efter att ha varit borta ett tag. Det är inga fel med det. 9 meter spelare också, det har ju varit lite ont om det här i Halton kanske. Har du sett någonting på Halton tidigare? Ja, de har ju haft det tunt på 9-meterstruppen, så är det ju. Och spelare behövs det ju alltid. Så. Men det känns bra. Kan du beskriva dig själv som spelare? Jag är vinnarskalle. Ja, vinnarskalle på 9 meter. Hatar att förlora. Skottet? Ja, det är väl det. Det är min styrka. Vad har du för några förväntningar inför vintern här då? Jag vet inte riktigt vad jag har för förväntningar. Jag hoppas jag själv ska kunna utvecklas så mycket som möjligt såklart. Och så får man ta det därifrån. Men målet är att utvecklas. Målet är så mycket speltid som möjligt. Ja, och utvecklas och få möjligheten att kunna få spela och prestera liksom. Känns det att det har varit skönt att komma hem nu då, eller? Ja, både och. Det är ju jobbigt att lämna Göteborg. Man har varit där i 3 år såklart. Det kan man ju inte se något annat om. Men det är skönt att komma hem och landa och se hur det är. Vi jämför handbollen i Göteborg och här då? Det är skillnad. Men det är bra på båda ställena. De har sin charm. Så här. Ida Holm, stort lycka till under vintern. Tack så mycket. Och till er andra här så följer ni väl oss på sociala medier, Facebook och Instagram. Vi är snart tillbaka. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Och Erkomi Kontorsmöbelhuset inreder ditt kontor.